Hej alla fina yogisar, Helene här. Idag så vill jag dela med mig en fantastisk andningsmeditation som hjälper dig att få ny energi, och det är också en ganska renande andningsmeditation. Det är mycket eldandning i den här meditationen, så om du inte vet vad eldandning är så rekommenderar jag att du först tittar på en introduktionsvideo. Den länken finns nedanför den här videon. Har du menstruation idag eller är gravid, så hoppar du över eldandningen och andas då istället bara långa djupa andetag. Så den här meditationen är ungefär 17-18 minuter lång, så sätt dig bekvämt, gå och hämta en kudde om du behöver det. Du kan också sitta på stol om du känner att det är mer bekvämt. Så vi börjar med att vi landar lite i kroppen. Känn att du sträcker upp över kroppen, att du lyfter bröstkorgen uppåt lite. Och när vi sträcker upp oss så är den här stolta ställningen, så blir det lättare också att få in andetaget. Utan att du spänner dig, så om du känner att du spänner dig så slappna av lite grann då. Händerna på knäna, pekfingerspets mot tumspets. Och den här meditationen har 4 olika delar som jag ska guida igenom här nu. Så slut dina ögon. Fokus i tredje ögat. Och så börjar vi att eldandas. Och känn att den här eldandningen känns lätt. Känslan ska vara att, ja, att du kan hålla på hur länge som helst med den här eldandningen. Så att inte att du liksom kniper ihop och skrynklar ihop i hela ansiktet och tar i för kung och fosterland. Utan känn att den är lätt, den ska kännas långt ner i magen. Hitta din egen rytm, även om du kanske hör mig andas. Så hitta din egen rytm, kanske blir det snabbare eller kanske blir det långsammare. Halva tiden har gått. Mm.
sista minuten. Andas in helt och fullt. Håll utan att du spänner dig någonstans. Bara omfamna det här andetaget. Fortsätt att håll. Och andas ut. Och så fortsätter vi till nästa del där vi andas långa, djupa andetag in och ut genom näsan. Låter magen få expanderas, utvidgas. Bröstkorgen får också expanderas och utvidgas i det här riktigt långa, djupa andetaget. Där du får ta lite tid att andas in och du får ta lite tid att andas ut.
och andas in. Håll andan inne. Och andas ut. Och i nästa del så ska vi andas långa djupa andetag fortfarande. Men vi ska andas in genom munnen och genom en snörpt mun. Så vi rundar munnen. Andas in. Och andas ut genom näsan. Och långa djupa andetag. Andas in genom munnen. Och ut genom näsan. Riktigt långa djupa andetag. In genom munnen. Ut genom näsan. Andas in och andas ut. Och de två sista minuterna så ska vi eldandas igen. Och vi börjar. Thank you.
Andas in och andas ut. Så bara sitta en liten stund och känn hur det känns i kroppen. Utan att egentligen sätta ord på det, men bara känn känslan i kroppen. Känn flödet i kroppen. Andningen får vara helt normal. Kanske vill du sätta en intention på den här dagen, hur du vill att den ska vara. Bara hitta ett ord som du känner att du vill ska följa med dig den här dagen. Kanske är den bara en skön känsla, ett sånt ord. Andas in och andas ut. Så är du välkommen om du vill att komma tillbaka där du är, till rummet, till kroppen. Så hur kändes den här för dig? Det vill ju absolut jag veta i varje fall. Så kommentera jättegärna under den här videon hur den känns. Om du gör det på morgonen, så dela med dig hur din dag blev. Kanske vill du dela med dig din intention eller någonting annat. Eller så kanske du har några frågor. Det är alltid kul att höra ifrån er som följer mig och gör yogan. Och prenumererar du inte på min YouTube-kanal, gör det, för att då missar du inte allting som kommer. Det kommer ungefär, i varje fall som det är nu, en gång varannan vecka kommer det en ny yogavideo med yogatips. Och du kan också få en notis om du klickar. Det finns en liten sån här, det ser ut som en ringklocka vid videon. Och där kan man trycka och då får man verkligen varje gång en video kommer, så får man ett meddelande. Så hoppas att du tyckte om den här andningsmeditationen och att du fortsätter och gör yogan. Satnam.